Då är vi igång. Vad härligt med ettan södra ångestmatcher. Vi har många sådana att se fram emot. Kadim provar skott med vänstern. Åh, den sitter i bugaven. Inte dåligt alls. Safe Kadim. Han provar den. Åh, där sitter den 1-0 för assyriska Alex Petrovic. Mittbacken är uppe och blir helt bortglömd av Vänsborg. Och som en potent Valtons solist tutar han in 1-0 för assyriska. Spelar man runt fint här nu. Utmanar Engström, skickar in den och den slutar i mål. Leidevall är sist på den. Det är kvitterat. Marvin Leidevall gör det för Vänersborg. Och det är hans femte mål för säsongen. Mushin, är det han som är slutmålet? Skulle tro det. Det här får Mushin bollen. Vad slutar den då? Alltså nära att Fritsson kan peta in den. Shamoun kommer centralt, lägger ut den på högerkanten. Här kan det komma någonting bra. Salin, prova skott. Åh! Vart är den där då? Är den inne eller ute? Det där såg farligt ut. Frågan är vilka som går för seger mest. Jo, Vasquez kommer ut mot Nyman. Nyman kläpper hit 2-1 för Vänersborg. När Assyriska kom helt snett på det i försvarsarbetet. Har återigen tappat en ledning till underläge. Ska det komma någonting här? Mushin! Han är ute där i Ekholm och en plockar både boll och motståndare. Assyriska och Merovic lägger in den. Vem är först? Ja, vem är där? Det är rundan. Och det är spek på straffpunkten! Är det straff? Eller vad är det? Inspark? Oh, herregud, jag blev helt skärrad där. Bolltouch kvar. Den kommer där. Där är det över. Vänersborg tar en blytung trepoängare i matchen mot Assyriska.